Då säger vi hej och varmt välkomna till stora aktiedagarna som Aktiespararna arrangerar i Stockholm i dagarna tre. Och vi kastar oss rätt in i en ny presentation här, för jag har Mark Jensen som är vd på Ambea med mig här på scenen. Välkommen Mark, scenen är din. Stort tack! Tack för att jag fick vara med idag och presentera för er här på Aktiespararna. Mitt namn är Mark Jensen och jag har varit vd på Ambea sedan mars 2021 och det är jag väldigt glad och stolt över. Jag vill börja med en liten film som beskriver Ambeas syfte och vårt uppdrag att hjälpa vår uppdragsgivare. 450 kommuner i Skandinavien att lösa omsorgsbehoven som de står med. När våra äldre blir fler. När fler i samhället behöver stöd samtidigt som bristen på omsorgsmedarbetare ökar och färre ska försörja fler. Då behöver vi i samhället hjälpas åt. Här har Ambea en unik möjlighet att guida samhället framåt. Tillsammans arbetar vi för en omsorg med hög kvalitet. Omsorg som är anpassad efter individen. Vi vill ge fler möjlighet att utvecklas. Med nya innovationer och en öppenhet för att kunna möta nya behov utvecklar vi en trygg omsorg som räcker till alla, där varje dag är lika viktig. Vi tar ansvar och levererar en omsorg med hög kvalitet, värme och omtanke. Vi gör världen lite bättre, en människa i taget. Filmen här beskriver vad vi håller på med och vilket uppdrag vi har. Och jag är väldigt glad att tillsammans med 31 000 medarbetare i våra tre länder, Sverige, Norge och Danmark, att varje dag se till att 14 500 omsorgstagare får ett bättre och mer självständigt liv. Och jag ska komma in på det lite mer genom att berätta ganska kort här om det som vi kallar för vår värld, och Det är egentligen vår verksamhet på en och samma bild. Den ni ser här framför er nu. Det som filmen slutade med var vår vision att göra världen lite bättre, i en människa i taget. Och för oss är det väldigt viktigt att ha fokus på den enskilda människan och individens äh, bästa. Äh, att se till att äh, människan har ett så självständigt och bra liv som överhuvudtaget möjligt utifrån de förutsättningar man har, oavsett om man är äldre med en demenssjukdom kanske, eller äh, är multisjuk och har behov för hemtjänst eller plats på ett äh, särskilt boende eller om man har en funktionsnedsättning eller psykosocial problematik som vi också kan bistå med. Så vi är väldigt fokuserade på det och det är det ni ser i solen här på den här bilden. Sen har vi tre uh, viktiga samhällsutmaningar som i mångt och mycket är anledningen till att vi överhuvudtaget finns och det uppdrag som vi levererar tillbaka till samhället. Det handlar om att omsorgsbehoven växer ganska kraftigt i de år vi har framför oss, till exempel i äldreomsorgen i våra tre skandinaviska länder. Då ser vi en stor våg framför oss av fler 80-plussare. Det är för de generationerna som föddes efter andra världskriget, ungefär 30 procent större än de som föddes innan. Så det kommer att vara 50 fler 80-plussare 2030 jämfört med vad det är idag. Och det är klart att det kommer att leda till ett mycket större omsorgsbehov i åren som kommer framåt. Vi kommer också att se en samhällsutveckling där färre ska försörja fler. Alltså det är färre arbetsför åldrar som ska försörja fler som är i behov av någon form av stöd från samhället. Uh, också en, en utmaning som, som samhället står i och som vi kan bidra uh, att hitta lösningar på. Och sen sist men inte minst är det också uh, en ökande brist på medarbetare i omsorgen uh, och därför är det viktigt att man har bra och trygga arbetsplatser uh, med en god arbetsmiljö och jag ska också komma tillbaka till det. Sen har vi vårt uppdrag som handlar om och det finns i huset att skapa en trygg och hållbar omsorg som räcker till alla. Vi har fyra viktiga värderingar som är otroligt viktiga för oss och som vi jobbar mycket med helt ner på enskild arbetsplatsnivå. Vi har 950 omsorgsboende utspritt i de här tre länderna och det är väldigt viktigt att man förstår. Vad det betyder det för oss här i arbetslaget när vi pratar om respekt, enkelhet, kunskap och ansvar? Och sen har vi fyra strategiska prioriteringar som är visade i flaggan och som kommer från vår uppdaterade strategi och som leder våra prioriteringar och initiativ i marknaden. Och de marknader vi tittar på är som sagt de tre skandinaviska länderna. Det är våra hemmamarknader och vi har fem affärsområden som verkar i de här länderna. Jag ska gå igenom dem ganska kort. Vi omsätter lite mer än tre, 13 miljarder svenska kronor. Vi levererar omsorgstjänster till 450 skandinaviska kommuner, så en, en bred bas av kommuner som som är kunder hos oss. Och det gör vi genom de här fem äh, affärsområden. Vårt största affärsområde räknat i omsättning, det är vardagar. Vardagar levererar äldreomsorg i Sverige och det gör man genom att äh, driva äh, lite drygt 100 äldreboende utspritt i landet och också hemtjänst i viss utsträckning då, i Stockholm och i Linköping. Nytider äh, är vårt svenska affärsområde för social omsorg och äh, det handlar om omsorg till människor med funktionsnedsättning eller psykosocial problematik. Det är lite drygt 20 olika tjänster inom det här området. Det är till exempel LSS gruppboende, det är HVB boende, det är familjehem, det är öppenvård och äh, psykiatri den typ av tjänster. Sen går vi till Norge. Där har vi vårt äh, affärsområde Ständig äh, som står för ungefär äh, 25 procent av Ambeas omsättning. Och i Norge, då jobbar vi också med social omsorg, så det är, kan man säga, samma målgrupper som nytider. Så... Äh, barn, unga och vuxna med funktionsnedsättning eller psykosocial problematik. Och det gör vi i hela Norge. Och sen har vi i Danmark affärsområdet Alltiden som står för ungefär 10 procent av omsättning. Och i Danmark då driver vi sju äldreboenden, två av dem är i egen regi och fem av dem är på entreprenad Upphandlade av kommunerna. Och sen har vi ungefär 40 boende då för social omsorg för barn, unga och vuxna. Samma målgrupper som nytida och ständigt. Och sen sist men inte minst, då har vi ett svenskt affärsområde som heter Klara. Och det är ganska unikt för Ambea. Vi är det enda omsorgsbolaget som har en sådan här typ av verksamhet. Och här levererar vi bemanningstjänster men också kompetenslösningar för att utbilda våra medarbetare och för att trygga kompetensförsörjning i omsorgen. Så ett väldigt viktigt affärsområde för oss också. När det handlar om det arbete som utförs ute i våra verksamheter, då är det klart att när man har 14 500 omsorgstagare som har ganska stora omfattande behov på olika sätt och vi har 31 000 medarbetare som ska hjälpa 14 500 omsorgstagare med att få ett bättre och mer självständigt liv. Då pratar vi om över en miljon omsorgsinteraktioner varenda dag och de är inte alltid lika lätta som, som ni förstår. Det är mäns mänsklig omsorg där en människa möter en annan människa med ganska stora behov. Så det är klart att ibland blir det inte rätt. Och då är det viktigt att man har ett starkt kvalitetssystem som säkerställer att man läser sig de misstag som uppstår, att man förbättrar verksamheten framåt och att man undviker att upprepa dem. Och därför lägger vi otroligt stor vikt med vårt kvalitetsarbete och att det ska vara lätt för våra medarbetare att göra rätt i omsorgsarbetet. Man ska veta vad som förväntas. Man ska ha rätt kompetens och förutsättningar för att kunna lösa uppgifterna och man ska ha ett bra och tryggt lokalt ledarskap på varje enskild arbetsplats. Och två saker som jag vill lyfta fram eh, från den här bilden kring vårt kvalitetsarbete. Den ena det handlar om att vi har ett väldigt tydligt uppföljningssystem eh, där vi följer upp utifrån åtta parametrar inom kvalitet och HR eh, varje månad samtliga våra verksamheter. Eh, vi följer upp dem och sen kategoriserar vi dem i olika kategorier. Först kategori grön eh, där det fungerar precis som vi vill och eh, det är bra. Sen är det kategori gul där vi ser att här finns det utmaningar som vi måste rätta till innan det blir större problem. Och sen har vi några få verksamheter som får en röd flagga och det är här vi ser att här finns det utmaningar som vi måste liksom sätta in större insatser för att komma till rätta med. Och då har vi liksom tydliga system och modeller för att göra det. Och det gör vi ner på enhetsnivå eh, varenda månad baserat på data eh, från olika källor. Väldigt viktigt för oss. En annan sak som också är viktig för oss och som vi välkomnar det är myndigheternas tillsyn. Och det är så att vi har underlagt lagstiftning i alla tre länder. Det finns tydliga spelregler för hur man vill att omsorgen ska bedrivas. Och det är viktigt också att myndigheter och uppdragsgivare ute hos oss och kollar upp med jämna mellanrum om vi lever upp till de krav och förväntan som finns. Och varje kvartal, varje kvartal då har vi ungefär 50 tillsyner någonstans i Skandinavien där myndigheter och uppdragsgivare kommer på besök och vi redovisar resultatet av den här tillsynen transparent i våra kvartalsrapporter varje gång och välkomnar den typ av uppföljning och interaktion och möjlighet till dialog. Hållbarhet är givetvis också viktigt för oss. Vi jobbar med de tre hållbarhetsaspekterna, både den klimatmässiga hållbarhet och försöka liksom minska vår påverkan på samhället genom att sänka vår klimatutsläpp. Vi har en tydlig målsättning om att vi ska halvera klimatavtrycket 2025 jämfört med 2019. Vi jobbar såklart också med social hållbarhet. Det är liksom DNA i det vi gör. Det är liksom hela vår verksamhet handlar om social hållbarhet. Så Viktigt för oss i bevis. Och sen är det ju governance delen G i ESG där det också är viktigt att följa och också dra nytta av den ökade regulatoriska effekt som finns på det här området. Det är ju både svensk, dansk och norsk lagstiftning, men också i hög grad EU lagstiftning som påverkar hållbarhetsarbetet här. Två saker som jag vill lyfta upp konkreta exempel från vårt arbete. Ena är att vi precis har fått eh, utmärkelsen som en av Sveriges bästa och största arbetsgivare. Vi hamnade på topp 30. Det är tredje gången vi hamnar på topp 50. Eh, och Det här är väldigt viktigt för att när vi pratade om en av utmaningarna var brist på medarbetare i omsorgen och att goda trygga arbetsplatser men bra arbetsmiljö är viktigt. Eh, ja, men då är det också extremt viktigt för oss att när medarbetarna själva tycker till, som de gör i den här undersökningen från universum, då tycker de att vi är en av de bästa. Eh, så eh, viktigt för oss att vara där och eh, en fin utveckling också. 11 platser upp från undersökning. och sen med klimatavtrycket har vi sänkt eh, vår klimatpåverkan med 29 procent, eh, jämfört med 2019 och vi fortsätter resan mot ett eh, minskat utsläpp på 50 då, mot 2019 som basår. Lite kring vår eh, finansiella utveckling, lite siffror som såklart också är viktigt. Eh, vi har de senaste sju kvartalen haft en väldigt stabil organisk tillväxt och det har vi ju för att omsorgsbehoven ökar och för att vi har haft en möjlighet att kunna leverera leverera upp emot de här ökade omsorgsbehoven. Största delen av vår omsorg är boendeomsorg, men vi har också omsorgstagare som är hos oss och som inte bor hos oss, men som är till exempel i daglig verksamhet eller öppenvård eller för hemtjänst. Då bor man ju någon annanstans, inte hos oss, men mer parten av vår omsorgstagare bor hos oss. Jag brukar säga att det är ungefär en mellanstor svensk stad som vaknar in i en av våra sängar varje morgon och ska ha en bra dag. Och det är ett viktigt ansvar att ta och därför är det också glädjande att vi kan fortsätta att se en ökad andel omsorgstagare hos oss och att vi har under sju kvartal nu levererat en väldigt stabil tillväxt, organisk tillväxt som i kvartal tre låg på 6 procent mot kvartal tre föregående år. Vi brukar också genomföra förvärv. Det har varit lite mindre med det här. Senaste fem kvartalen har vi inte genomfört förvärv, men det är en viktig del av vår tillväxtstrategi. Som ni vet har det varit lite nya marknadsförutsättningar med ändrat ränteläge och också lite sjunkande värderingar på omsorgssektorn generellt. Och då är det viktigt att förutsättningarna mellan köpare och säljare möts. Vi jobbar med en mycket bättre pipeline nu än vad vi har sett senaste kvartalen och förväntar att vi kommer igång att förvärva kvalitativa omsorgsbolag igen i kommande kvartal. Och jag ska komma tillbaka till vad vi tror det kan göra med vårt tillväxtmål. Om man tittar på eh, kvartalsrapporten senast då för kvartal 3 eh, ser vi en fin omsättningsutveckling som, som jag var inne på 6 upp mot samma kvartal föregående år. Vi har en bitar som var upp 7 i kvartal 3 eh, och en marginal på 11,4 eh, Man ska veta när man tittar på hela siffrorna att eh, vi hade en positiv ingångseffekt i andra kvartalet föregående år på plus 70 miljoner eh, som gör att utvecklingen eh, to September mot to date september, september föregående år inte är helt lika stark som det var i kvartal tre. Men det var den här positiva ingångseffekten föregående år. Som sagt en väldigt stark utveckling också på year to date och man räknar bort den. Ett fritt kassaflöde som är starkt och en god kassagenerering och också en fin utveckling i resultat per aktie. Våra finansiella målsättningar är tydliga. Vi har tre sådana. Det ena är att vi vill växa vår omsättning med 8 till 10 procent. Ni ser vi är ganska nära det och vi tror med lite förvärv som kommer, kan komma till nu här i de kommande kvartalen att vi har en väldigt god chans att nå tillväxtmålet på 8 till 10 procent tillväxt varje år. Sen har vi på höger sida vår skuldsättning som är 2,9 gånger ebitda i tredje kvartalet. Vi har en målsättning om att ligga under 3,25. Och i dagens ränteläge är det bra att kanske liksom lägga äh, lite lägre än så. Äh, så vi har äh, både äh, amorterat på vår skuld, men vi har också äh, delat ut. Vi har en äh, god och stabil äh, track record att dela ut 30 av vårt resultat efter skatt. Äh, och samtidigt har vi också förra året genomfört ett återköpsprogram äh, förra året och i början av året i år. Så en aktiv kapitalallokering och en skuldsättning som som ligger där på 2,9 kvartalet. Och sen har vi lönsamhetsmål som ni ser i mitten och som vi inte har nått på 9,5 procent. Och jag ska beskriva nu på den här bilden hur vi tänker oss att nå det. Och det finns tre primära komponenter som gör att vi på medellång sikt tänker att vi kan nå vårt lönsamhetsmål. Ena förbättringspotentialen det har vi i Danmark där vi har affärsområdet Alltiden som idag går med förlust. Och eh, i och med att vi tänker att, att och jobbar hårt för att alltid ska vända runt och börja gå med vinst nästa år, då tänker vi att på 2-3 års sikt ska vi kunna lyfta marginalen där med 7 till 9 procent. I och med att alltid 10 procent gruppens omsättning blir det ungefär ett tillskott på 0,7 till 0,9 enheter på den totala marginalen. Vardagar ser vi också ett potential i äldreomsorgen i Sverige. Det är dels ett ökat behov. Ökad beläggning. Vi har en, en del platser som vi fortfarande kan fylla. Äh, också en lite bättre mix mellan energi och entreprenadboende. Äh, samlat sett äh, med vardagar som står för ungefär en tredjedel av omsättningen ska det kunna ge äh, ett marginallyft. där ska det kunna ge 0,6 till 0,8 procent på gruppens totala marginal. Och sen har vi sist men inte minst ständigt där vi har haft i Norge där vi har haft en fin utveckling äh, senaste kvartalen ser vi fortfarande potential för en 2-3 procentenheter till på marginalen, vilket med ständig andel av ungefär 25 procent av gruppens omsättning ska ge ungefär 0,5 till 0,7 procentenheter och på det sättet når man upp till 9,5 procent på 2-3 års sikt, vilket vi bedömer som fullt möjligt. Varför ska man investera i Ambea? Det finns en hel del goda anledningar till det. Vi har visat dem på, på den här bilden. Jag vill ta ett par stycken här. Det ena det är det finns ett växande behov, som jag var inne på i början av Så en marknad i, i tillväxt. Det finns också goda förutsättningar för en att möta det här växande behovet. Vi är det omsorgsbolag som har den absolut starkaste pipeline, av nya platser under uppförande. Och vi ser en god potential att växa, både genom organisk tillväxt, och genom kompletterande kvalitativa förvärv. Och sen äh, sista saken, som jag vill lyfta upp från den här bilden, handlar om att vi har en balanserad risk. Vi har 450 kommuner som uppdragsgivare i tre länder. Äh, de är Stabila, de är starka, de betalar alltid de betalar alltid i tid. Så en väldigt god kundbas att ha. Sista bilden vill jag bara visa att vi har fyra analytiker som följer en De har alla köprekommendation på oss. De höjde alla sina riktkurser efter vår senaste kvartalsrapport. De snittar på 64 kronor som är ungefär 20 spänn över dagens kursnivå. Och ni kan hitta mycket mer information och ni kan hitta eh, den samlade konsensusinformation också på Ambeas website ambea.se eller ambea.com. Så med det vill jag tacka och öppna för frågor Tack så mycket Mark! Då tar vi och kör på med några frågor här också. Och Den första frågan som kommer till mig som jag tänker på, det är ju just den danska verksamheten som det känns som att ni har lite jobb att göra här framöver för att den ska kunna bidra till att nå ert mål på koncernnivå. Kan du konkretisera lite mer av de åtgärderna som görs där? Ja, det kan jag göra. Alltså, Danmark kan man säga vårt minsta affärsområde och också vårt kan man säga nyaste bygge så att säga. Danska verksamheten är byggd på en, ett, ett antal förvärv, sju, åtta förvärv som är genomförda genom de senaste fyra, fem åren. Uh, och vi jobbar nu med att integrera de här förvärven liksom till ett gemensamt bolag med en gemensam IT plattform, en gemensam organisationsstruktur uh, med liksom, ett tydligt pedagogiskt innehåll. Och det har krävts ganska mycket omställningsarbete för att få de här olika verksamheterna att spela liksom, på samma sätt. Uh, så vi jobbar med organisation. Vi jobbar med beläggning. Vi jobbar med IT system uh, och vi jobbar med, med verksamhetsinnehåll. Men jag tycker vi flyttar oss framåt, uh, absolut, även att man om man tittar i siffrorna kan man kanske tycka något annat om man tittar på siffrorna, i alla fall för i år. Men vi har sagt att vi kommer att se successivt bättre resultat eh, framåt framåt och att vi ska eh, gå med positivt resultat i Danmark under 2024. Hur skulle du säga att förutsättningarna på era tre marknader skiljer sig åt som ni verkar på? Eh, jag tycker det finns ganska goda förutsättningar på samtliga marknader. Man tittar på den demografiska utvecklingen och kan man säga de utmaningar som finns där uppe i månen på vår världsbild, alltså att, att omsorgsbehoven ökar. Det är samma i, i alla tre länder. Man ser också att, att kan man säga, samhället har mycket som det ska investeras i. Omsorg är bara en del av det behovet som finns och då är det viktigt att det finns privata aktörer som kan vara med och driva innovation och ny utveckling i omsorgssektorn också. Vår marknadsandel ska man komma ihåg. Den ligger liksom i de flesta segmenten, bara runt 20 procent. 80 procent av omsorgen bedrivs fortfarande av det offentliga. Så, så därför är det viktigt att vi, vi finns där. Liksom, för att Det finns ju liksom både en, en möjlighet att ta en ökad marknadsandel, men också att bidra till att det offentliga liksom blir bättre i, i den omsorg som, som de utövar. Så, så de här sakerna är, är viktiga för oss. Och, vi tycker de förutsättningarna, de, de, de är goda faktiskt i, i alla tre länder, både för att växa för att behoven växer men också för att ta en, en större del av den totala marknaden. Hur ser du då på konkurrensen? Mark, om du bygger vidare lite på diskussionen här om marknadsandelar? Ja, alltså det, alltså, som sagt så länge det finns en så låg privat andel, då betyder det liksom inte konkurrenssituation så det är jättemycket. Det som betyder kanske mest det handlar om din attraktivitet som arbetsgivare, alltså ditt arbetsgivarvarumärke för att vår verksamhet baserar sig på att vi har människor som ger omsorg till andra människor i behov. Och har vi inga människor som kan ge den omsorgen då har vi ingen. Det spelar ingen roll. Vi har hus och bäddar och kommuner som vill köpa platser. Så det är väldigt viktigt att vårt arbetsgivarvarumärke är starkt och vi har goda trygga arbetsplatser med en god arbetsmiljö. För det gör ju då att vi skapar förutsättningar för att vi kan möta det här behovet som kommer. Så, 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 så det, det tycker jag är viktigt. Så liksom i konkurrenssituationen, det är en väldigt viktig faktor. Men när det gäller liksom åh, de andra delarna, då finns det fortfarande en väldigt stor marknad att växa i. Så det, det ser jag inte som någon jätteutmaning. Och jag tycker det är bra att det finns en en mångfald utför både liksom privata som vi är vinstdrivande, är också privata ideella som kommer med en liten annan tillgång och sen offentliga. Så den här mixen av aktörer tror jag är väldigt bra för, för välfärden, både kvalitativt men också ekonomiskt för samhället. Om man har läst på lite grann och följer bia så vet man Mark, att du tycker om rörelsemarginal som ja. nyckeltal. Ja. Det är ditt favoritnyckeltal till och med sägs det. Vad beror det på? Nej, men det beror ju på att vi har ju en, en, en resa här kan man säga. Dels är det ju en, det det en lågmarginal bransch det här, absolut. Uh, och vi har ju inte, våra intäkter är ju skattemedel uh, och därför är det viktigt, liksom att vi är väldigt uh, Väldigt påpassliga, liksom väldigt trygga också med hur vi förvaltar de intäkterna som vi får. Att vi gör det på ett bra sätt, att vi investerar i rätt saker men också givetvis att vi kan leverera en skälig avkastning till våra ägare som investerar tillbaka i oss. Och när vi inte då har nått det, den målsättning vi har på rörelsens marginal och det är egentligen de, den ena av de här tre viktiga finansiella målsättningarna kan man säga som vi är, vi är längst ifrån. Och då har det min fokus och då ska vi liksom såklart åtgärda det. Och jag tycker vi har en god plan för hur vi ska göra det som jag visade här innan och se också att det är fullt möjligt på 2-3 års sikt. Så, så den, den nyckeltalet är viktig i, i vår bransch att få fram be. Ska vi se här om vi har fått in några tittarfrågor till mark då det går ju jättebra att eh, ja, men helt enkelt skriva in då via numret som finns här i anslutning till skärmen här i lokalen och även då till sändningen för de som följer den digitalt. Men det har vi inte eh, fått ännu så då blir det en, en fråga till för mig då. Yeah. Och det jag blir nyfiken på här är att jag får bilder om att ni har möjlighet att göra såväl liksom utdelningar som förvärv som återköp av aktier. Hur kommer ni att prioritera de här åtgärderna framåt eller möjligheterna? Ja, yeah. uh, vi har en utdelningspolicy som är att vi ska dela ut 30% av uh, resultat efter skatt och, och det har vi en god uh, historik för att göra. Det är viktigt för oss uh, att det finns en förutsägbarhet och en trygghet kring, kring den parametern. Så, så det, är, det är absolut något som som, är, som som står längst upp på listan. Sen vill vi ju gärna göra uh, kvalitativa kompletterande förvärv uh, om vi kan hitta bolag till rätt pris så att säga. Det har vi inte kunnat göra i ett antal kvartal nu, men vi ser bättre möjligheter för det framåt. Så det är absolut kan man säga en, en tvåa på listan. Och sen har ju styrelsen mandat från stämman att kunna återköpa upp till 10 av kapitalet varje år. De tog det mandatet i anspråk och genomförde ett återköpsprogram om 5 miljoner aktier under slutet på 2022 och början på 2023 och kan ju göra det igen ifall att det finns möjligheter och man, man tycker att det är en relevant kapitalallokering. Så det är en stark, stark kassagenerering vi har och vi ser liksom att det, det bör finnas möjligheter för att över tid kunna kombinera de här tre komponenterna på ett bra sätt. Om man hänger med i nyhetsflödet och ja, man följer det som sker, då ser man då och då att det dyker upp en och annan nyhet om att ha köpt köpts lite aktier i styrelse och ledning då i Ambea. Och det känns som att det indikerar en tro på bolaget. Ja, men vi har en stark tro på framtiden och det, det har vi ju genom att, att det finns den här underliggande, kan man säga, tillväxt som demografi är väldigt lätt att räkna på. Vi vet hur det här kommer att bli och det är inte bara tillväxt inom äldreomsorgen. Det är också tillväxt inom den sociala omsorgen för att befolkningen ökar. Och vi, samhället har blivit bättre på att ställa rätt diagnoser tidigt, vilket gör att man kan få rätt insatser tidigare i livet. Uh, så det finns liksom en underliggande tillväxt både på äldreområdet, där den är väldigt stark och uh, där den kommer att kicka in här liksom ordentligt från 2027, 2028 och sen också på, på, på socialsidan. Och har du liksom en bra trygg verksamhet med duktiga, engagerade medarbetare som, som jobbar, kan man säga, med goda kvalitativa koncept för att kunna möta det ökade behovet. Och då måste du tro på framtiden. Då ska du köpa aktier uh, när värderingen är som den är nu. Vad ser du då som de största utmaningarna här under ja, men Vi kan ta resterande delen av det här året och även 2024. Vad är det mesta som ni behöver ta hand om så sätt? Det har funnits ett inflationstryck som jag tycker vi har parerat ganska väl. Eh, bättre än vad vi kanske trodde i, i början av år. det har vi gjort genom att jobba med ett antal liksom, parametrar. Det är inte bara en sak, det är många olika saker. Eh, vi ser liksom, bättre möjligheter eh, för 2024 än vad vi gjorde när vi stod liksom, på samma tidpunkt förra året och tittade in i 2023. Så, liksom, eh, det är en mer tydlig bild av både uppräkningarna på intäktsavtal och så än vad det var eh, vid den här tiden föregående år. Så, vi tycker att liksom vi har hanterat den här inflationspressen väldigt bra och vi är liksom ganska trygga kring det också för, för 2024. Men det är såklart en utmaning som man måste ha respekt för. Och man vet att liksom vissa saker är lite volatila. Vi har inte en löneavtal för 2024 i Danmark och Norge som vi har i Sverige. Då känner vi ju löneutvecklingen och de här avtalen liksom kan ju bli alltid lite upp och ner och det är den största komponenten i i vår omkostningsmix är löner. Det är ju såklart en, en viktig faktor, men, men vi tycker att vi har liksom löst det, det bra. Men det är något man måste vara på hela tiden och, och, och jobba med. Och sen är det såklart liksom att tillgången på medarbetare och goda trygga arbetsplatser och bra rekrytering och se till att äh, duktiga folk stannar kvar och utvecklas hos oss. Är alltid viktigt. Och sen är det också att samhället faktiskt tar det här på allvar och börjar bygga omsorgsboende i den utsträckning det behövs. Det kom en rapport förra veckan från, från vårdföretagarna som bygger egentligen på tidiga rapporter. Helt tillbaka från Magdalena Anderssons tid som finansminister som säger att det behövs över 400 äldreboenden till, till 2030 i Sverige. bara. jämfört med det vi har idag och om vi ska kunna möta det behovet som kommer. Och ska vi inte stå liksom i en enorm svekdebatt och omsorgskris när vi kommer upp där mot 2030. Då måste politiken börja ta det här på större ansvar. Kommunerna måste börja bygga mer och de måste öppna för fler privata aktörer att bygga också för annars så kommer inte det här behovet att kunna tillgodoses. Så det kan också vara en liten utmaning att vi behöver ju att få kommunerna med oss för att kunna växa. Det räcker inte bara att vi ser behovet. De måste ju också se behovet och öppna och ge oss möjlighet. Så också en utmaning som är viktig att jobba med hela tiden. Då säger vi stort tack till dig Mark Jensen och önskar dig och kan be all lycka framåt. Tack så mycket! Tack så mycket. Tack. Och så tar vi en liten paus här inne.